Nej, men det hela började ju när jag var 6 år, då båda mina storebröder spelade hockey. Och jag avskydde att åka till ishallen faktiskt. Så att mamma fick ju ofta ljuga ihop någonting om att vi skulle någon annanstans. Men sen så brukade de ju dela ut papper i skolan, att man kunde testa på hockeyskolan. Så att de kom väl till vår skola och delade ut ett sånt där papper. Jag tog med det hem, sa till mamma att det här vill jag testa på. Varav hon tyckte väl att visst, det kommer nog inte fortsätta så länge. Så att det var lite på den vägen det blev. Så att jag testade på hockeyskolan i Haninge HC som det hette då. Och sen, ja, jag fastnade bara och så fortsatte det där. Så att, ja, det var hockeyskolan i Haninge. Sen så började jag spela där också. Men gick ganska tidigt över till Vändelse IK då. Och spelade med killar född 88 då. Nej, så jag spelade ju med Vändelsös killar då. Och jag spelade med dem tills jag var, om jag var 14 eller 15. Men jag spelade ju också fotboll samtidigt. Så att det var ju lite att det var hockey på vintern och fotboll på sommaren. Men sen så började jag spela även med tjejer då. I Västerhaninge och i Hanviken. Så att jag var i Hanviken en sväng och sen blev det Västerhaninge. Så att det varit ganska mycket där ett tag. Men det var ju mer att ja, men jag spelade både hockey och fotboll för att jag tyckte att det var så kul. Och det var inte riktigt samma struktur som det är idag med landslaget och det är stålbucklan och sånt där. Så att det var mer bara för att jag tyckte att det var så roligt att spela. Men sen när jag kom upp i tonåren där så var det lite mer att ja, men då behövde man ju bestämma. Liksom, vill jag satsa på hockey eller fotboll så måste jag kanske ta ett beslut om det nu. Och där brann jag ju lite extra för hockeyn då. Och sen så killarna jag spelade med gick ihop till en annan förening. De gick ihop med Västerhaninge och blev VV Hockey. Så att vi spelade där ett år. Och sen skulle det här bli BJ och det skulle bli ett helt nytt lag. Och jag kände väl lite där och då att det var kanske där det var dags att ta klivet över till att spela med tjejer istället. Så att jag la ner fotbollen, gick helt in i hockeyn. Började spela bara med tjejer. Så att då spelade jag ju både med flicklaget och damlaget i Västerhaninge. Men det var fortfarande bara det här lite mer att det var bara så himla kul att spela. För man hade väl kanske inte riktigt samma tankar på att ta sig till landslaget och sånt där som man kanske har som ung idag. Så att själva satsningen kom väl kanske lite senare, men det var väl där som beslutet kom att det var hockeyn som skulle vara kvar och fotbollen fick kliva åt sidan. Alltså varför jag blev målvakt, jag kan inte riktigt komma ihåg exakt vad det var som gjorde att jag ville ställa mig i mål första gången. Men jag vet att när man var liten så var det ju, då ville ju alla vara målvakter. Så att då fick man ju rulla runt lite grann. Men sen sållades det liksom bort en efter en som insåg att det inte riktigt var för dem. Men jag vet inte riktigt varför jag fastnade, men jag tycker att det är en liten charm i det här med att vara den sista utposten. Att antingen så, det är en sån fin gräns mellan att vara matchhjälte eller syndabock, om man kan kalla det så. Alltså jag vet inte, det är någon charm i det som är svår att förklara om man själv inte har stått där. Men jag älskar att vara hockeymålvakt i alla fall. Nej, men så där när jag var 16-17 då så var det ju bara hockeyn. Och då spelade jag med Västerhaninges damlag då.
Och sen, ja, man skulle ju börja gymnasiet och det fanns ju inte riktigt samma val av hockeygymnasium som det finns idag tyvärr. Så att där valde jag ju djursjukvård. Så att det var ju en liten annan linje, men hockeyn fanns ju ändå alltid kvar. Men det var ju fortfarande lite mera bara att jag tyckte att det var så kul att spela. Men så spelade jag med Västerhaningens damlag. Tog ju studenten. Och sen skulle då min tränare som jag hade haft i Västerhaninge skulle gå över till Södertälje och göra en satsning och försöka ta dem upp i riksserien som det hette på den tiden. Och då kontaktade han mig och ville ha med mig på den satsningen. Och jag var väl lite så här, jag hade ett år i Segeltorp däremellan i riksserien. Där jag fick spela en match. Så att det var väl kanske att jag var inte riktigt redo att ta det klivet än. Så att då tänkte jag att ah, men då är jag med på den här satsningen. Så jag klev tillbaka ner till division 1. Och spelade 4 år i Södertälje. Men jag tror att det var väldigt nyttigt för mig. För jag fick spela väldigt mycket matcher. Och, ja, men vi var ju på väg att ta oss upp 2 gånger dessutom. Men föll lite grann på målsnöret. Men jag fick spela väldigt mycket och fick väldigt mycket förtroende från tränarna där. Och ja, men det gjorde att jag utvecklades väldigt mycket, även om nivån av hockey kanske inte var densamma som i riksserien. Jag fick även komma på mitt första landslagsläger som division 1-spelare, vilket kändes väldigt stort, väldigt häftigt, för det är inte så jättevanligt att det händer. Nej, men så det blev 4 år där i Södertälje. Och sen så kände jag att en del av mig ville stanna. En del av mig ville väl kanske se om jag var redo för att spela i riksserien. Så att efter 4:e året där så var jag lite velig hur jag skulle göra. Men det blev till slut att jag lämnade Södertälje och ville testa på spel i riksserien då. Blev då kontaktad av AIK. Kanske man inte ska säga i den här dokumentären, men... Nej, men så jag gick till AIK och det var väl lite där jag kände liksom att ja, men det kanske är liksom värt att verkligen satsa på det här nu och liksom lägga ner kanske lite extra jobb runt hockeyn. Så att det blev AIK den säsongen. Fick väl inte spela jättemycket, men jag kände ändå att jag utvecklades väldigt mycket i och med träningarna och så vart på en väldigt mycket högre nivå. Så det blev ja, en säsong där som vi avslutade med att spela i Europacupen. Så att det var också väldigt häftigt att få känna på lite europeiskt spel, fast med klubblaget då. Och sen så vart jag ju utlånad från AIK till SDE just för att få mer speltid. För vi kände väl både tränarna i AIK och jag själv att jag behövde mer speltid för att ta det där nästa steget. Så att då blev det... SD-säsongen efter, där jag fick spela mycket mer. Spelade väl kanske ungefär hälften av matcherna. Och så fick vi även spela en kvalserie då för att hålla oss kvar, vilket vi lyckades med. Men den säsongen kände jag att den utvecklade mig väldigt mycket, för jag hade aldrig fått spela så mycket på den nivån tidigare. Även om vi hade det väldigt tufft många matcher. Men det var mycket skott och mycket matcher, så ja, man utvecklas ju av det även om det kanske var jobbigt i vissa matcher. Men ja, sen när den säsongen var slut så fick jag ett samtal då från Nisse Ekman. Och då hade ju Djurgården precis tagit klivet upp till riksserien då. Och ville att jag skulle komma hit. Och där var det väl också lite så här veligt. För jag hade ju min ganska säkra plats i SD. Jag visste att jag skulle få spela mycket. Och i Djurgården var det väl kanske lite mer oklart om jag skulle vara etta eller om jag skulle vara tvåa eller sådär. Men jag kände ändå att den satsningen som Djurgården gjorde var någonting väldigt spännande som jag ville vara med på. Och sen har jag varit djurgårdare sen jag var liten. Så att, ja, efter lite velande och mycket tänkande så beslutade jag mig för att hoppa på det tåget. Nej, men när jag kom till Djurgården så man kände ju att det var en förening som verkligen ville satsa på damsidan. Och det var väldigt häftigt att känna att man, ja, men att man verkligen hade föreningen i ryggen. Vi fick bra förutsättningar och det var väl kanske inte riktigt förutsättningar som jag hade haft tidigare heller. Så att det kändes
ja, men väldigt proffsigt och väldigt kul. Och jag kom in, ja, men jag kom in där som sagt när de hade gått upp. Vi hade ett väldigt bra lag. Och jag fick ju väldigt mycket förtroende väldigt tidigt, så att jag fick ju spela väldigt mycket matcher, och ja, men tränarna var ganska tydliga med att jag skulle vara första målvakt. Så jag fick ju spela, ja, väldigt mycket matcher, och jag kände ju att när jag kom till Djurgården så var jag ju liksom, ja, men jag kände att jag var en bra SHL-målvakt. Men jag kände liksom att jag växte mer och mer hela tiden, och utvecklade de bitarna som jag behövde för att vara på den nivån. Så ja, men jag tyckte vi gjorde en bra första säsong i högsta serien. Tog oss till slutspel, vann kvartsfinalen mot, jag kommer inte ihåg vilka vi mötte, men, och gick vidare till semifinal då, där vi tyvärr åkte ut mot Linköping. Men jag tycker som sagt att vi gjorde en väldigt stark första säsong för att vara nya uppe i högsta serien. Så det kändes som att vi hade börjat bygga på någonting riktigt bra. Men jag fick uppfattningen ganska tidigt när jag kom till Djurgården att, ja, men att föreningen verkligen ville att det här damlaget ska bli liksom ett av de bästa i Sverige. Så det märktes ju att föreningen gick in med mycket pengar framför allt. Så att vi hade ju, jag känner att vi har haft bra förutsättningar med. Vi har fått den utrustningen som behövs. Vi har alltid haft bra tränare, vi har haft bra fystränare, bra materialare som har haft koll på allting. Jag har haft väldigt bra förutsättningar med målvaktstränare genom alla mina år i Djurgården. Och det kändes som att, ja, men träningarna överlag, både fys och isträningarna, var liksom, ja, men de var väl genomtänkta och det var alltid 100%. Så att det kändes verkligen som att de gjorde allt som krävdes för att det skulle bli riktigt bra. Ja, så då kom ju säsongen 16-17 som varit en väldigt häftig säsong. Vi hade ett bra lag redan när vi klev in i säsongen. Men sen så gick säsongen lite upp och ner. Vi blandade och gav lite grann. Vi kunde göra väldigt bra matcher och vi kunde göra lite sämre matcher. Men sen hade vi en liten Norrlandstripp där i december innan jul. Där vi spelade mot Luleå i Malmberget och åkte på en sån dunderförlust och förlorade med 11-0. Och även om den förlusten var väldigt hård och kändes väldigt bitter där och då, så kändes det lite som att det hände någonting efter den matchen. Och det känns som att lite var efter den helgen så vände det. Så vi gick ju på julledighet och sen kom vi tillbaka där. Och då kändes det som att vi började växa mer och mer hela tiden och kom ihop mycket mer som en grupp än vad vi hade haft tidigare. Så att det kändes bara som att allting började klaffa mer och mer. Vi fick ett väldigt bra powerplay. Spelet började sitta. Jag kände att jag hade hittat en väldigt trygghet i mitt egna spel och kunde spela på en mycket högre nivå än vad jag hade gjort tidigare. Så att det kändes som att vi fick mer och mer självförtroende ju längre säsongen gick. Och sen så vart det ju sista matchen där så fick vi vara med om en väldigt häftig grej och spela en Winter Classic. Som var både en häftig upplevelse, men det vart också en väldigt viktig match för oss. För den kunde avgöra om vi skulle komma två eller tre i serien. Så att vi lyckades ju vinna den matchen och knep ju då andra platsen i serien. Så att det vart ju viktigt för slutspelet, så att den matchen vart ju som sagt viktig men också en väldigt häftig upplevelse. Vi knep ju då andra platsen i serien, vilket tror jag nu efter var väldigt viktigt, för det gjorde ju att vi fick hemmaplansfördel hela vägen egentligen. Så att vi klev ju in i slutspelet, fick möta Leksand i kvartsfinal. Hade en väldigt tight match uppe i Leksand som vi vann på straffar. Vände tillbaka hem
vann väldigt komfortabelt. Jag tror till och med att det blev 8-0 eller något på Stora Mossen då. Gick vidare till semifinal där vi då skulle ställas mot Linköping som vi hade åkt ut mot året innan. Men det kändes som att vi hade väldigt bra självförtroende inför den serien. Och vi, som sagt, allt i vårt spel hade bara börjat klaffa. Så att vi åkte ner och spelade första semifinalen borta mot Linköping. Och vann med 5-0 tror jag det blev. Och det kändes lite som att efter den matchen så kändes det som att alla i laget liksom började tro på det på riktigt. Och kände att ja, men vi kan gå hela vägen. Vi har det som krävs. Kom tillbaka hem till Hovet. Förlorade andra semifinalen. Jag tror det blev 3-1 eller 3-2. Och då var det ju den här tredje avgörande. Och inför den så visste ju vi även att HV71 hade slagit ut Luleå. Så att vi var ju, ja, som sagt, väldigt taggade på att vinna den där och få gå till final. Så att då fick vi ju spela den tredje avgörande också på Stora Mossen. Och spelade en så fantastiskt bra hockeymatch. Och lyckades ju vinna den matchen med 4-1 tror jag att det blev till slut. Det var en jämn match, men vi spelade riktigt, riktigt bra. Och det kändes som att från att pucken släpptes så var alla liksom inställda på att vi skulle vinna det här. Den enda som kanske var lite nojig inför matchen kan ha varit jag, för jag missade ju faktiskt isuppvärmningen som en lite rolig grej. För våra materialer hade tagit med fel byxor. Så att de fick panikåka tillbaka hit, så jag satt i omklädningsrummet och hade lite smått panik. Men sen när byxorna väl kom så var det ju som att hela laget satt och hejade på mig medan jag bytte om. Så att det byggde ändå upp någon energi och lite adrenalin inför matchen. Så jag tror att det kan nog ha bidragit lite grann. Ja, så att vi vann ju där och blev klara för Djurgårdens första SM-final då. Där vi skulle ställas mot HV71. Vi gick väl in med väldigt bra självförtroende, för vi hade ju inte förlorat mot HV71 någon gång egentligen innan. Men sen är det ju alltid, SM-final är ju någonting helt annat än seriespel såklart. Så vi åkte ner till Jönköping, taggade till 1000. Spelade en väldigt jämn match med mycket publik, vilket var väldigt häftigt och en ny upplevelse för många. Som vi vann med 1-0. Och det var en väldigt tight match och vi kanske inte spelade vår allra bästa hockey, men vi hittade sätt att vinna. Och det är väl det som räknas i ett slutspel. Fick sen vända hem. Tyvärr fick vi inte spela på Hovet då, utan blev förflyttade till Stora Mossen. Men det kändes lite som att Mossen hade blivit lite som vår andra borg under det här slutspelet, i och med att alla våra avgörande matcher hade spelats där. Så att vi kom dit väldigt taggade, kände att vi ville ju liksom avgöra det här. Matchen blev väldigt jämn, svängde väldigt mycket fram och tillbaka. Vi tog ledningen, sen kvitterade de och tog ledningen. Sen fick vi in en kvittering väldigt sent i första perioden. Vilket jag tror var väldigt viktigt för att komma ut med bra energi inför andra. Det fortsatte svänga där. Sen gjorde vi det här 4-3 målet då i powerplay, som hade varit oerhört bra genom hela slutspelet. Och lite där när den pucken satt, även om man var nervös efter, så kändes det liksom att vi kommer att hålla ut det här. Och sen så var det lite tillbaka pressat där sista sekunderna. Men med 5 sekunder kvar så fick vi en tekning i neutral zon, och då tror jag att alla vi kände liksom att nu tar vi det här. Så när den slutsignalen ljöd så... Jag får gåshud bara att prata om det nu. Men det var en så mäktig känsla. Att få vinna SM-guld med alla de tjejerna. Och känna att vi hade haft en så upp- och ner-säsong. Och där ingen trodde på att vi skulle vinna utan vi. Och få avsluta den på det sättet. Det var riktigt, riktigt mäktigt.
Sen kom ju säsongen efter då, där vi kom in som regerande svenska mästare. Och till skillnad från säsongen innan så hade vi kanske mer förväntningar på oss. Och det vart också lite omkastningar. Vi bytte tränare, vi bytte fystränare. Det vart lite spelare som försvann, lite nya som kom in. Och det kändes väl kanske inte riktigt som att vi fick inte riktigt till det den säsongen. Vi fick inte riktigt spelet att stämma på det sättet som det hade gjort året innan. Så att det vart väl kanske inte riktigt som vi hade förväntat oss. Sen vet jag inte riktigt om hur det var liksom att vi hanterade att ha mer förväntningar på oss än som året vi vann då, där vi kom som underdogs egentligen, och att det bara var vi som trodde på att vi skulle gå hela vägen. Så att det vart väl kanske inte riktigt så som vi hade räknat med. Och den säsongen åkte vi väl ut i semifinalen mot Luleå om jag minns rätt. Som sen gick och vann SM-guld, så att det var väl inte fyskam på det sättet, men bara liksom att känna att vi kanske inte riktigt fick till spelet så som vi hade velat den säsongen. Så att gick vi vidare sen till nästa säsong då. Blev ny huvudtränare igen. Kanske blev en liten annan prägel på laget. Men återigen så kändes det som att det gick lite upp och ner. Vi kunde göra jättebra matcher och sen kunde vi göra kanske riktiga plattmatcher rent ut sagt. Och vi fick det liksom inte riktigt att stämma där heller. Åkte ut i kvartsfinal mot Linköping då, som vi har mött några gånger i slutspelet nu. Sen gick vi in i nästa säsong. Kände att vi hade ett bra lag. Fick fortsätta med samma huvudtränare, men bytte under säsong då till Rickard Hårdstam som är tränare än idag. Men jag tyckte vi gjorde en ganska bra säsong ändå. Tyvärr så åkte jag på en skada i januari i en match mot HV71. Så att jag fick stå på sidan av resten av säsongen och bidra med det jag kunde. Men jag tyckte ändå att vi gjorde en ganska bra säsong det året. Gick till semifinal där vi tyvärr åkte ut då. Men jag tycker överlag att den säsongen så kändes det som att vi ändå började hitta tillbaka lite grann och komma in på ett starkt spår igen. Eftersom jag fick avsluta säsongen som skadad så vart jag väldigt taggad på att gå in i en ny säsong då. Så att jag förlängde med Djurgården ett år och tränade på stenhårt hela sommaren. La om fysen lite grann och började även ta hjälp av en mental tränare för att känna att jag vill lyfta mitt spel en nivå till. Så jag klev in i säsongen med väldigt bra självförtroende och kände liksom att jag kände mig stark, och jag kände liksom att säsongen började bra på isen och det kändes väldigt bra i mitt spel. Spelade ganska mycket matcher. Tycker överlag att det kändes ganska bra. Lite upp och ner och sådär. Men jag kände väl kanske inte riktigt att jag hade hittat samma trygghet som jag hade haft tidigare säsonger. Och ju längre säsongen gick, desto mer kände jag att jag fick lite mer ont i mina höfter som jag haft problem med under ganska många år. Och kände väl att det började begränsa mig i mitt spel, både rörelsemässigt och med den smärtan som jag fick ha. Så tyvärr så blev ju inte säsongen riktigt som jag hade velat, och jag kunde väl kanske inte riktigt prestera på den nivån som jag hade önskat och som jag hade förberett mig för. Men överlag så kände jag ändå att jag spelade ändå på en bra nivå liksom utifrån de förutsättningarna jag hade. Och sen åkte jag tyvärr på en tråkig skada inför de sista semifinalerna i år igen då. Överlag så kändes det ändå som att säsongen var ganska bra. Men det var i november 2016 så satt jag hemma och så ringde telefonen, och i andra änden så var det Leffe Bork. Så att jag blev ju lite chockad. Och han berättade att han ville ta ut mig till en landslagsturnering i Finland.
Vilket kändes lite smått otroligt, men jättekul såklart. Så att det var ju den första turneringen som jag fick göra med Damkronorna. Och det var ju tuffast möjliga motstånd på en gång, för vi mötte USA, Kanada och Finland. Så att jag fick göra min landslagsdebut mot USA, vilket var en helt ny upplevelse. Och det gick väldigt fort och var en svårspelad match, men oerhört häftigt att få dra på sig landslagströjan. Sen fick jag även spela mot Finland i samma turnering då, där jag kände att jag hade kommit in i det mer och fick väl väldigt mycket att göra. Där vi tyvärr förlorade med 2-1, men jag var väldigt nöjd med min insats den matchen. Så att sen fortsatte det egentligen hela den säsongen att jag fick vara med på turneringarna som var, och mitt spel hemma fortsatte ju liksom funka väldigt bra, och jag kände att jag presterade bra de gånger jag blev uttagen i landslaget också. Så att säsongen kröntes ju med ett SM-guld, och sen fick jag även äran då att följa med och spela VM i USA. Vilket var oerhört häftigt, och det är svårt att beskriva den stoltheten man känner när man drar på sig landslagströjan och får höra nationalsången, men det var riktigt häftigt liksom. Och det är ju alltid ett kvitto på också att man har spelat bra hemma. Tyvärr så är ju min tid i Djurgården över för nu, men jag är inte färdig med att spela hockey än. Så att jag har ju nyss genomgått en operation på mina höfter, och min plan är att jag ska spela i höst igen. Men det återstår att se var. Men jag hoppas att jag får komma tillbaka till Djurgården någon gång i framtiden, antingen som spelare eller ledare på något sätt. För det vore väldigt kul att få komma tillbaka till den här föreningen någon dag.